Nu ska vi titta på årstidsväxlingarna i en insjö. Vad som händer med livet under ett år. Vi börjar på sommaren. Och på sommaren är det ju varmt i luften. Men i sjöar så ser det lite blandat ut. I överst, där är ju vattnet varmt. I och med att det är så mycket solljus så kommer plankton att leva och växa och producera mycket syre. Men i och med att planktonen lever där uppe så gör den också slut på alla näringsämnen. Det varma vattnet bildar ett skikt, ett gränsskikt mot det kalla vattnet i botten. Ett så kallat språngskikt. Och det här sätter en gräns. Så att i botten då har vi vatten som är syrefattigt. Eftersom syret från toppen inte kommer ner. Det är svalt. Och det är näringsrikt. Det blir ett fel där. Och därför har vi vad som kallas en stagnation på sommaren. Med vatten som är syrerikt och näringsfattigt. Eller vatten som är syrefattigt eller näringsrikt. Sen kommer hösten. Och då händer någonting. Då börjar det blåsa höststormar. Vattnet har ju blivit ungefär lika varmt både i ytan och i botten. Och det här innebär att vi får en totalcirkulation. Vi blandar upp allt. Syret, halten, näringshalten, allting är samma i vattnet. Och nu kommer det börja hända saker. Nu får livet en chans. Men efter höst kommer vinter och då lägger sig isen. Och isen leder till att vi får ingen cirkulation. För att vindar och annat kommer inte åt det hela. Och överst under isen, där är vattnet nollgradigt. Och längst ner i botten, där är det 4 grader Celsius. Det är ju den temperaturen där vattnet har högst densitet. Så här är det en viloperiod. Nu sker inte särskilt mycket igen. Men efter vintern, då kommer våren. Återigen, isen smälter, vindar kan börja röra om vattnet och vi får en totalcirkulation med mycket näring. Men, bara efter det blir varmare och planktonproduktionen kommer igång, då är vi tillbaks till sommarens stagnation. Vi har alltså stagnation på mitt på sommaren och på vintern. Och hög cirkulation och hög produktivitet på höst och vår. Och hur ser det här nu ut över året? Med allting. Jo, här har vi en sjö med vinter, vår, sommar och höst. Och har vi ritat lite linjer här. Och tittar vi på ljuset och ser vi att under våren ökade. Sommaren är det mycket ljus. Och sen går det ner under hösten. Och för att bli som minst under vintern. Grönplankton. De som alltså producerar syre. Ja, under våren när det finns gott om näringsämnen, gott om ljus, då får man en explosion och vi får mycket plankton. Sen kommer stagnationen och då blir det mycket mindre plankton. Det är faktiskt ganska ont om plankton under sommaren. Men så fort omblandningen börjar på hösten, då får vi en ny peak. Nu får vi mer plankton igen. Näringsämnena, närsalterna, den gröna linjen. Ja, så fort växtplanktonerna börjar leva, ja då kommer ju de att göra av med närsalter och binda upp dem i livet. Och därför sjunker de ner mot ett minimum på senvåren. Och sen börjar de först mot slutet av sommaren stiga långsamt. För att återigen vara som mest tillgängliga mot slutet av hösten. Och temperaturen, ja den stiger ju. På sommaren i överhalten men sjunker. Variation. Och då är det så här att om vi skulle rita ut hur djurplanktorna, de som äter växtplankton ser ut. Ja, då kommer de efter. Det är en eftersläpning hela tiden. Efter växtplanktorna. När de har hunnit växa till sig, då får vi mer djurplankton. Men
när de försvinner, ja, då försvinner ju födokällan. Och därmed så klarar sig den inte. Så vi har cykler med ökningar och minskningar i plankton, i närsalter och ljus och växter. Och det här är vad som sker i vattnet under ett år i en insjö.